Den tredje och avslutande filmen heter Lasse och tar vi där film nummer 2, Split, 2016, slutade. Bruce Willis och Samuel L. Jackson återkommer i sina roller från den första filmen. Som två män som tror att de är superhjältar av serietidningsmodell. James McAvoy repriser är sin roll från Split, som en man med en rad olika personligheter. De hamnar alla tre på ett mentalsjukhus, där en psykolog försöker få dem att inse att de bara inbillar sig att de är superhjältar. Eller är det verkligen inbillning? De tre delarna har alltså kommit 2000, 2016 och nu 2019. Måste man ha sett de två tidigare för att se Glass? M. Night Shyamalan skakar på huvudet. De som bara sett Undrig Jakobli gillar den nya filmen, de som bara sett Split gillar den och de som inte sett de två tidigare gillar den. Kanske missar du lite grann, men det gör inget. Det här är en film om tre personer som tror att de är serietidningsfigurer och de hamnar på ett sinnessjukhus där man ägnar sig åt att behandla människor som tror att de är serietidningshjältar, vilket är ett växande problem i världen. Och tre av dem rymmer. Shyamalan har haft grundstoryn i huvudet under alla de år som gått. Några förändringar har det förstås blivit, och han har inte sett om Undrig Jakobli för inspiration. Jag ville inte känna att jag kopierade mig själv, så jag började med att bara skriva. Jag gick sedan tillbaka och läste om manuset till Undrig Jakobli. Och det var kul. För det fanns mycket humor i det som jag hade tagit bort från den färdiga filmen, och som jag hade glömt fanns där. Då var jag inte riktigt bekväm med humor, det är jag mycket bättre på nu. Inte heller Samuel L. Jackson behövde gå tillbaka till Undrig Jakobli. För jag ser ändå om den en gång om året. Det finns olika orsaker till det, men grunden är att jag tycker att det är en bra film, säger han. Även om Glass på ett sätt är en superhjältefilm finns det inte några likheter med exempelvis Marvel-filmerna. Och Shyamalan skulle inte vilja göra en sådan, han ser sig inte som en teknisk kille som gillar att göra explosioner. Det är inte min starka sida. Det här är lite mer av Gökboet, den utspelas till stor del på ett enda ställe, och det finns en dialogscen som är 11 minuter lång. Den är väldigt annorlunda och jag hoppas att publiken vill ha det. Det här är en psykologisk thriller, säger han. Och nu är trilogin slut. Shyamalan gör inte fler filmer på det här temat. Nej, bara att prata om det får mig att känna att jag inte vill. Vem vet,
Glass kanske inte får någon publik. Kanske tycker folk att den är för tråkig. Och det är okej, man kan inte låta sig motiveras av vad som kan komma att gå bra eller inte. Att vara konstnär innebär att du ställer ut dig till beskådande och det är så det ska vara. För Glass har jag pantsatt mitt hus för att få pengar till, och skådespelarna arbetade för mindre lön än de är vana vid. Men de kommer att få betalt. Om man jobbar på det här sättet ger det bättre resultat. Ju bättre jobb vi alla gör, desto mer betalt. Glass får svensk biopremiär den 18 januari.